Ni lyssnar på Studio Allsvenska, jag heter Marcus Birro och sitter med Tom Prahl. Det är ju lite trevligt. Vi började precis snacka lite på spåret innan där. Man blir ju ibland igenkänd för ja, alla möjliga grejer, men just på spåret är det kul att bli igenkänd för, så det blir jag glad. Följer du fortfarande? Kollar du varje säsong eller hur är det? Ja, men det är ju en av husgudsprogrammen om man säger så. På spåret tittar man på det, missar man inte. Det är på något sätt den sista resten av folkhemmet vi har i Sverige som kan samla folket runt för vad radioapparaterna och TV, så att det är ju ett, så, något sätt ett program som samlar svenskarna tycker jag. Som är rätt. Jag tänkte vi skulle prata lite sån nostalgi och lite tiderna som varit och sånt där, men vi börjar ändå, alltså vi brukar ju börja från början och sen arbeta oss fram när man pratar med gäster som vi har. Jag tänkte man ska köra lite omvänt där, så vi börjar därför med vad du gör idag innan vi kastar tillbaka blick. Okej. Okay. Vad gör du nu för tiden som vi säger? Ja, jag gör inte så himla mycket för jag är pensionär och ja. Nu är det tack med Covid-19 så har vi ju mest varit hemma. Jag har målat huset hela sommaren och legat på stegar och grejat och haft mig och skött huset och trädgården och varit lite med barn och barnbarn även. Det är klart att det har varit lite restriktioner. Jag blir över 70 så att jag har inte gjort. Jag har satt och tittat med almanacka. Sista jobbet som jag gjorde när det gällde fotboll, det var nästan precis för ett år sedan när jag var nere och tittade på Bosnien. Mm. När de mötte Italien i Nations League var det det, ja. Mm. Så att jag har ett uppdrag här att följa det fjärde laget i vår grupp inför EM. Så det ska ju avgöras nu, det är väl Nordirland och Slovakien som ska mötas, tror jag det. Ja. Så det får jag titta på, följa på nätet och sen så förhoppningsvis kan jag åka ut och titta i mars, men det vet vi ju inte hur det här, vad det här tar vägen, om det blir något EM och vilken form det kommer att vara och sådär. Så att, det får man se. Jag kan säga att jag har legat på is nu ett år i stort sett. Hur trivs du med det då? Är det okej eller tråkigt eller hur är du i det? Att inte göra någonting? Ja. Ja, men alltså jag, när det gäller fotboll som det kanske är mest intressant här så slutade jag ju för rätt så länge sedan och när det här kom in med att Janne blev förbundskapten och vi har en historia tillsammans, så var det på något sätt som är för barnbarn. Det var något som kom efteråt och var kul och roligt att få göra det. Ja. Mm. Vad är men över 70, du ser ju piggare ut än många av mina jämnåriga polare i 45-50 års åldern, så det är väl ingen ålder, eller? Det är bara en siffra, men de har inte skött sig då. Nej, det har de fan inte, det kan jag säga. Det kan jag ta, det behöver jag inte gå in på, men det har de inte gjort, men det har ju du gjort då. Men alltså, för det där med pensionsgrejen är ju liksom, det märker man ju på, det kan man ju tackla på olika sätt liksom. Tycker du om att ha mycket att göra, eller är det, jag vet att du skrev ett mejl innan här, nej men jag har ingen koll på Allsvenskan i år, och det har du ju säkert. Jo, det har jag väl, men nej, jag tycker om att vara aktiv såklart, det måste man ju ha. Mm. Men det är klart, man blir lite begränsad när man blir äldre. Man har lite krämp och så vidare. Så jag gillar ju att träna, men det blir inte så mycket som jag hade önskat. Och, men annars så jag har fullt upp och sysselsätta mig ändå. Mm. Och hur är relationen med Trelleborg idag? Det kan ju också vara på olika sätt när man har varit i en klubb länge och gjort massa och sen är man inte med och sen kan det bli. Hur tycker du att det funkar liksom? Jo, men jag är lite aktiv där faktiskt. Vi har ett sportråd och vi hade faktiskt igår uppkopplade 6 stycken personer som ingår i det här sportrådet, och vi är lite stötta till oss. För min del är jag ju stöd till tränarna Tengryd och Heinz. Mm. Jag har sett varenda minut av deras matcher på nätet i år och har kontakt med dem. Och det har inte gått så bra som varken de och jag hade hoppats, att vi ligger pyr till med risk för att det blir kvalspel i tänka kvar i Superettan. Mm. Att annars Trelleborg har ju varit en klubb som liksom jag aldrig har tappat kontakten med. Nej, bra. De har alltid varit intresserade av att hålla kontakten. Jag bor ju nära här, så att det har varit väldigt naturligt. Och det var de som på något sätt gav mig möjligheten att hålla på med fotboll på en bra nivå en gång i tiden. Så att jag har mycket att tacka dem för, kan man säga. Även om de har gått kräftgång nu de sista åren.
Hur skulle du säga liksom att staden och bygden och allting runt omkring påverkas av hur det går för fotbollen? Både när det går dåligt och går bra. Hur stor är fotbollens roll i Trelleborg 2020 om du jämför med tidigare? Nej, men alltså, Trelleborg ligger ju 2 mil drygt från Malmö. Mm. Och Malmö är ju Sveriges bästa klubb och kastar sig klart sin skugga över allting som finns här nere. Vi har ju egentligen inte, det är Malmö vi har... Det är Trelleborg i Superettan, men med tanke på hur mycket folk har bor ner så borde det finnas fler lag som spelar högt upp i seriesystemet. Göteborg har ju haft betydligt fler. Så att Trelleborg har levt i, trots, även när det gick väldigt bra för Trelleborg på 90-talet när jag var där, så hade vi svårt att attrahera och få folk intresserade. Så att jag har egentligen klarat oss mycket tack vare sponsorer i form av dem. Rune Andersson, Melby Gård som det heter nu, det konglomeratet som har hjälpt till och de har stoppat in lite pengar även nu och för framtiden. Så de har hållit Trelleborg under armarna och gjort att man har kunnat klara sig rent ekonomiskt. Sportsligt sett så har vi Trelleborg historiskt. Ja, på 90-talet när jag var tränare så fick vi ju ta liksom överskottet från Malmö. Ja. Vi lyckades göra det väldigt bra på den tiden. Man har även försökt detta på 2000-talet och haft en del bra spelare som har varit inne ifrån Trelleborg, men som sen, som det är idag, att spelarna lämnar ju så fort det börjar gå bra. Det var skillnad på min tid, då kunde man ju bygga vidare och behålla ett bra lag över flera säsonger. Nu finns ju inte detta. Och Trelleborg har ju svårt kanske också att attrahera riktigt bra spelare, så att vi har en utmaning som det heter nu för tiden där att etablera klubben i på elitnivå på ett på lång sikt. Ja, men det finns ju andra sätt och jag är ju nere i Mjällby och härjar en del och de jobbar ju i kanske inte i Malmös skugga så men i andra typer av skuggor liksom. De försöker hitta sina sätt att locka spelare och sådär. Finns det vägar att gå där och hur ser de i så fall ut liksom? Mjällby är ju hela Blekinges angelägenhet. Trelleborg är egentligen bara lokalt angelägenhet om man ska vara ärlig. Jag vill prata om detta igår, hur man kan attrahera och locka spelare. Jag vet inte hur Mjällby gör, men jag tror de har lite större muskler än de på något sätt. Och just detta att man är hela landskapets angelägenhet. Ja. Så att det är också en utmaning att hitta argument för varför man ska spela i Trelleborgs FF. Hade vi kunnat etablera oss på en bra nivå och fått in lite yngre spelare så skulle detta kunna vara att man kunde locka de yngre spelarna i Skåne till sig som ett första steg. Speltid. För MFF. Ja. Men vi har inte kommit dit nu så det gäller ju att hitta den nivån att vi blir så pass bra i Superettan så att vi kan liksom vara ett steg innan man går vidare. Mm. Ja, men speltid är ju en nyckel som många vill ha, liksom, många unga spelare. Det kan man ju locka med. Speltid Superettan är ju inte fyskan. Absolut inte. Det måste ändå finnas någon nivå på de spelarna som man får in. Så att, ja, vi får se. Vi hade ju större förhoppningar inför den här säsongen i med att det kom in pengar. Vi lyckades ändå plocka till oss prestigeförvärv tyckte jag och jag var också med och stöttade det här men det har inte riktigt slatt till på det sättet som vi hade hoppats. Nej. Om vi tar en liten promenad i Praleland då, back in the day lite för oss som var med och för de som inte var med så kan de fan med få lite historieundervisning för det är någonting som folk är dåliga på det här landet så är det historieundervisning. Folk glömmer snabbt. Vi började hösten 94 när ni var i England skulle möta Blackburn i dåvarande UEFA-cupen va? Mm. Jag kom faktiskt att tänka på att jag sa att du var född 72. Ja. Då började jag träna fotboll så jag tänkte han har noll koll på min föreställning. Ja, jag har sån jävla koll så att du anar ju inte. Alltså, det är skrämmande vilken koll jag har. Alltså. Ja, började du 72? Var du då? Vad var första? Jag var ute på Bishan i den byn där jag växte upp många tider, ute på Österlen. En klubb som heter Undslunda, division 6. Ja. Där gjorde jag allting. Krita plan. Klippte gräs. Hade du någon spelarkarriär innan eller gick du direkt in? Ja, jag var väl en hyfsad division 3-spelare som var i Tyskland i 3 år och spelade lite grann där i amatörliga. Men jag insåg ju rätt snabbt att jag skulle inte
att bli en duktig spelare. Så att, jag hade egentligen inga större förhoppningar om någon karriär i fotboll heller, utan jag blev utbildad mig till idrottslärare, och det var liksom det livet som jag såg framför mig. Att det sen blev som det blev då på 90-talet, det har varit jätteroligt. Ja, men det är ju inte bara någonting som blev, du har ju liksom ett ruggigt folk. Det blev faktiskt på det sättet, därför att jag kan tänka mig, idag är det nog många som sätter upp väldigt höga mål att man ska jobba med fotboll på heltid. Fotboll på heltid fanns inte på kartan på den tiden. Det fanns inte en helt professionell klubb i Sverige, och att jobba med fotboll på heltid fanns inte heller, så att därför funderar man inte de barnen. Utan det blev bara så. Jag var som sagt var i den här lilla klubben Lundslunda i 6 år, och sen så hamnade jag efter en sväng i Kristianstad. Visserligen näst högsta divisionen hamnade jag i Malmö klubb Kirseberg, där var jag 8 år. Ja. Så att jag gjorde väldigt många år utan egentligen reflektera över vad som skulle hända, utan det bara blev så. Men när insåg du att du hade liksom en talang, inte bara att leda lag sådär, utan alltså talang att leda elitlag och att lyckas där? För det är ju ett kliv däremellan. Liksom. När fattade du det? Ja, jag vet inte. Jag fattade det. Det blev väl egentligen... alltså jag var ju i Kristianstad, det var ju näst högsta serien. Ja. I början på 80-talet. Och det fungerade bra, tycker jag. Jag var lika gammal, var yngre än de äldsta spelarna i laget, så jag var ju väldigt ung då. Men jag kände ju ändå att den stilen och de argument och det sättet som jag hade att leda folk fungerar. Så att det hade jag liksom alla funderingar på egentligen, utan att det skulle bära. Men det var bara det att fotboll på heltid var inte någon realitet på den tiden. Men jobbade du som idrottslärare parallellt då, eller var det något annat? Nej, så att jag körde väldigt mycket bil på den tiden. Ja. Men om vi då tar, om vi börjar 94, så kan vi liksom tidhoppa lite mellan och fram och tillbaka där innan också. Om vi tar Blackburn-matchen där, kommer du ihåg hur snacket gick inför den matchen? Jo, men jag har varit mycket föredrag och pratat om det här, så det blir lite som att man upprepar sig själv. Men vi hade ju mött ett lag från Färöarna som heter Göte i första omgången och vann borta med 1-0. Jag tror vi leder 3-0 hemma, då en domare vid namn Harry, en finne, visar ut två av våra bästa spelare för grejer som jag än idag inte fattar. Jag försökte till och med påverka honom efteråt att inte skicka in någon rapport, men det gick ju inte. Och sen så hade vi hade en skyttekung som hette Issa Manglind, och han lyckades vi sparka foten av på sista träningen innan Blackburn. Och vi hade lite skador, vi slet i allsvenskan då, vi låg där nere och krigade. Så när vi kom till Blackburn så hade vi egentligen, vi hade 11 seniorer och sen hade vi fyllt på med lite juniorer, och de engelska tidningarna de skrev liksom att det var ju inte frågan om hur mycket resultat skulle bli, utan bara frågan om siffrorna, och man gjordes lite lustig över att vi var så kallade part-timers, vi var amatörer, så att man hade gjort en... Någon tidning hade satt ut yrken och namn på våra spelare, och där var Anders Palmer, han var postman, och vi hade en reservmålvakt som stod i köttdisken på ICA, han var butcher. En annan var lorry driver, och vi hade en kille som jobbade på Antisemix, och han var åtfångare, kallade de honom för. Så att, det var inte mycket som talade för oss. Nej. Men vi hade spelat väldigt mycket. Ja, det låter konstigt, men vi hade spelat väldigt mycket mot internationellt lag i Trelleborg då. Vi var bland de bästa i Sverige, vi tog brons 92-93, så vi spelade i tipskuppen, och det gav oss jättemycket erfarenhet. Vi vann tipskuppen 93. Ja. Vi hade mött mycket engelska lag på sommarturnéer som de var här, så att vi var inte rent ute och reste, och vi hade skickat över en kille från... Som jag lånade från Skånes fotbollsförbund, Stefan Rask, han åkte över och tittade på dem, så att vi hade rätt så bra koll på dem och hade videogrejer. Så vi visste väl vad som väntade oss, och vi visste också att engelska lag på den tiden var ju inte vad engelska lag är idag. Utan det var ju mest engelsmän som spelade, så det var ett, vad kan man säga, ett mer förutsägbart spel som vi stod inför. Så att vi klarade, vi var ju såklart tillbaka pressade, men
Vi vinner med 1-0 efter ett mål i andra halvlek med Fredrik Sandell. Och... Jag ska ta och läsa lite ut. Det finns en, som jag bara tar där för att sätta det i någon paritet. Även om ni hade varit i tipsgruppen och låg i Allsvenskan och sådär. Så Blackburn har köpt spelare för runt då 325 miljoner kronor. Mm. Vilket är då för 25 år sedan. Fruktansvärt mycket pengar. Det finns en bok där, 70 år med TFF, där det står... ibland kunde man upptäcka en Trelleborg-passning om man hade tur som hittade en annan röd spelare. För Trelleborg ställde nämligen upp i en röd dress. Domaren godkände inte vita byxor så Blackburn fick låna ut sina röda byxor som aldrig hittade hem igen. Blixten slog nämligen ner på Ivor Park i 73 minuten. Niklas Mattsson paniksparkade upp i banan. Joakim Karlsson nickskarvade och Felix Sandell tog sig förbi Colin Henry och sen smekte in bollen vid stolpen 1-0. Hur var den kicken efter den segern där? Liksom? Vad gör man då? Liksom? Jo, men jag minns ju minuterna efter och efter att jag omklädningsrummet. Det är ju nog de roligaste minuterna som jag har varit med om de här 40 åren, för att det var helt fantastiskt. Jag minns han som blev kallad för råttfångare, Ola Severin, en fantastisk tuff och hård mittfältare som inte gick undan för någonting och som var ledare. Han hade fått med sig sin dotters rosa Instamatic-kamera. Och den envisades han med 10 minuter att han måste ta en bild av oss allihopa när vi låg i en hög omklädningsrummet. Det lyckades så småningom, men det tog säkert 10 minuter innan han lyckades samla oss. Fan vad bra. Gick man på pubben eller något sånt där sen? Var ni kvar i England eller hur gick? Vi... kom hem till hotellet och gästerna som satt där applåderade. Gjorde de det? Och det tyckte vi var lite fantastiskt. Och sen så tror jag faktiskt att Jonas Brorsson som var kapten, han övertygade ordförande Gunnar Persson som hade åkt dit i privatflyg med Rune Andersson att han skulle öppna baren, och det gjorde han också. Så ja, det är klart han gjorde. Det var en fin natt. Ja. Det var inte svårt att få engelsmän att öppna barer. Inte på 90-talet i alla fall, hens i fotbollsrelaterade sammanhang. Mm. Men om vi tar, sen är det ju returmöte i Helsingborg. I Trelleborg. Eller i Trelleborg, förlåt såklart, några veckor senare. Och det är ju 2-2. Joakim Karlsson gick inte an till ÖIS sen, jäveln. Ja, det är ju också en fantastisk historia, de här returmötena. Vi leder med 1, nej vi ligger under med 2-1. Ja. Och Jonas Brorsson han råkapar deras vänster ytter så att benen, de klarar sig aldrig. Så han åkte ut direkt, den här holländska domaren. Ja. Och då är det 20 minuter kvar, vi har 10 man och Kjell, han har precis nickat in en hörna. Eller ja. Kjell. Ja. Så jag tänkte att det här går ju aldrig. Men vi fick ett inkast i 90 minuten. Ja. Och Leif Enqvist som jag då hade värvat för Malmö FF något år tidigare, han kastar in bollen och det blir någon nickskarv och någon touch. Och Micke Hansson som sen gick till HIF skjuter in bollen i högen på spelare. Där står Jocke Karlsson och styr in bollen, ribbar in. Ja, det är klart det är. Och alla tittar på Lindman. För det ser jäkligt skumt ut om det är offside eller inte offside. Men flaggan är nere och domaren springer baklänges för att försäkra sig att det inte händer någonting till mitt cirkeln. Och vi klarade det med 10 man, så att det var ju ändå mer fantastiskt. Egentligen. Det är nästan en större bedrift på ett sätt. Liksom. Ja, vi hade ju... Vi har ingenting att skämmas för de här insatserna för att det var... Det var jämna matcher. Gör man 3 mål på Blackburn så är man inte dåliga. Även om Blackburn idag inte, det fattar jag från nutiden, lyssnar inte är någonting och hänga Djurgården. Men de vinner ändå Premier League samma år, säsongen 94-95. Så att helt kassa var de inte. Men om vi tar den sanningsenliga, var det offside? Nej, jag kan inte säga det eftersom det finns inga kameror som kan säga ifrån någon linje, men det är vi får lita på domaren. Ja. Och sen möter vi ju dina antagonister Lazio. Exakt, och det vill man ju stanna vid. Det är ju ner till Rom, det här är ju då på den tiden, du ser Blackburn var ju grymma, Serie A var ju
smärtar ju att säga då för en som hellre kollar Cagliari hela Verona än ett United-derby. Men Serie A var ju hetare då än vad det är nu. Det måste man säga. Det är ju bara Balkanfolk som kollar på Serie A. Du älskar Balkanfolk. Ingen, finns jag frågar, du är 1000 fotbollsspelare i månaden. Kollar du på Serie A? Ingen jävel kollar på Serie A. Kollar du på Serie A? Tyvärr inte, nej. Nej, du ser. Men det var Lazio 0-0 i första matchen, va? I Trelleborg. Ja, det var bra. Ja, det är ju grymt. Bara för att beskriva lite grann andan i Trelleborg, det ska inte vara negativ, men jag vet att Jonas Brosen som då åkte ut mot Blackburn och fick den här röda kortet. Han satt på läktaren och var nervös, och när han gick ner för trapporna på Vångavallen så gick han tillsammans med två äldre gentlemen som trots att det hade spelat 0-0 mot Blackburn, eller mot Lazio, som säger då den ene, ja men du, idag var det inte bra. Fan, de är ju gnälligare än Örebro ju. Ja, det var helt fantastiskt. Så att, men vi, alltså detta är också en bedrift. Och vi har alltså 0-0 hemma. Vi har 0-0 till 95 minuten på Roms olympiska. Ja. Och vi har en Jocke Karlsson har ett skott i ribban. Ja. Men det var väl också enda målchansen vi hade i den matchen. Men vi, det, de här månaderna som vi hade då där, det var ändå fantastiska upplevelser för de här fotbollsspelarna, som de allra flesta förutom de vi hade värvat från Malmö FF var ju killar ifrån närområdet, från Vällinge, från Ryskård och så vidare, ifrån närheten av Trelleborg. Ja. Hur var, om man jämför resan Blackburn-Rom? Ja, alltså jag minns ju i bussen till Olympiastadion så... vi hade ju två legendariska ledare i Trelleborg i många år. Gunnar Persson som var ordförande och Bengt Cederberg som var lagledare. Fantastiska människor och gentlemän. De hade varit med på den tiden på 60-talet när Trelleborg låg i division 4 och där Gunnar Persson som ordförande körde buss till matcherna. Och då hade vi poliseskort såklart till matchen där i Rom. Det påminner dem om varandra. De var nästan tårögda. Ja, det är mäktigt alltså, att få vara med om en sån jävla grej. Alltså. Sådana stories älskar man ju. Men sen när du går till, om vi hoppar lite, vi går till Halmstad, tar två guld där också. Vi börjar bara med den flytten för de som inte är geografiskt i bevandrade området. Var det en komplicerad flytt i något hänseende? Lämna Trelleborg och gå till Halmstad. Liksom. Uppe i Tromsö och Tommy Svensson rekommenderat mig som tränare till Tromsö som sökte en tränare. Det var lite längre ifrån. Ja, så du gjorde det hoppet mellan där, va? Men jag inser liksom att den norska fotbollen då, nej, det var nog inte riktigt som jag... Vad var det som inte du trivdes med där? Jag kände mig inte bekväm med det. Vadå då? Var det drill och grejerna eller? Jag tränade mig enormt väldigt mycket på den tiden. Dels så vet jag inte om jag riktigt hade hanterat det spelsättet som de hade där uppe. Det skilde sig ändå lite grann och mer. Men vi kan lämna det så att... Stig Nilsson som var ordförande i Halmstad har ringt mig på 80-talet, 87 tror jag det var. Mm. Stuart Baxter hade lämnat och frågat om jag var intresserad. Det var ju den vevan när jag var i Kirseberg precis, vi hade fått barn och så vidare, så det var inte så intresserad att flytta. Men vi åkte upp där en lördag förmiddag, hela familjen, och Stig tog emot i de vita sofforna på Örensvall. Och det tog inte mer än någon timme så var vi överens. Jag insåg väl egentligen att det här med att välja klubb, där kan man ju vara smart, eller man tror man är smart kanske, men jag insåg att Halmstad var ett bra val, för Halmstad hade ett bra lag. Man hade vunnit Svenska Cupen året innan, det trea allsvenskan, så jag kände att här fanns ändå resurser. Men det var innan jag visste att Gudmundsson och Alexandersson som då ingick i laget, att de skulle lämna, så det blev lite sådär att ja. Mm. Så att vi hade ju, första året var inte så bra, vi fick slita för att, ja, vi blev sjua. Men det där är intressant med timing och så, vet jag, Alexander Axén brukar ju snacka om att timing är det viktigaste, man väljer tränarjobb om man tackar ja eller inte om man frågar, och då är det nästan bättre att det har gått alltså att du vet att man bygger underifrån om man har... Ja, ja. Men du tar ju ett lag som var bra redan, då har man mer att förlora egentligen, man riskerar lite. Jo, det är sant. Men jag kände ändå att Halmstad fanns en potential i som var kul och intressant. Om man tar kulturskillnaden mellan Trelleborg och Halmstad, hur skulle du säga, vad skilde i liksom det här som man släntrar om med sig, sitter i väggarna och som aldrig sitter i väggarna utan sitter i människorna som jobbar i klubben? Och så. Vad är skillnaden mellan de två klubbarna?
Det var egentligen väldigt lite, för att båda styrdes av starka personligheter som hade varit i klubben länge och som personifierade liksom klubben, Stig i Halmstad och Gunnar Persson i Trelleborg. Och det fanns en småklubbkänsla i bägge klubbarna som var bra att jobba i. Men Halmstad var såklart ett steg bättre, man hade vunnit 2 allsvenska guld. Man hade haft Roy som tränare på 70-talet där, och det satt i väggarna när det gällde hur man spelar fotboll och hur man uppträdde. Så att det var väldigt mycket likt, bara ett snäpp vassare kan man säga. Men var det förvalta eller förnya när du kom in? Liksom, hur mycket av din prägel sätter du när ni vinner 97 och 2000 där? Jo, men jag sätter nog rätt så mycket prägel, tycker jag. Exakt. Hur? Ja, alltså 97, att vi lyckas vinna då gjorde jag en grej som jag egentligen inte har gjort sen eller tidigare heller. Vi var på träningsläger på våren nere på Cypern och såg Molde där Åge Hareide var tränare. Åge Hareide som tränade Malmö sen. Och då tänkte jag, det här ser väldigt intressant ut, för jag stod bara och slöt titta på en match, men som jag uppfattade så spelade de med 3 forwards. Och eftersom jag var rätt inbiten 4-4-2-människa. Så började tankarna när vi närmade oss sommaren, för då låg vi hade ett bra lag då i Halmstad, 97 blev ju detta. Mm. Men vi låg 6-7 poäng efter Göteborg, som då hade Mats Stingblad som var tränaren som hade tränat Halmstad tidigare. Just det. Så tänkte jag att jag måste försöka göra någonting som liksom ändrar på det här så att vi kan hitta något nytt. Vi hade 3 forwards som alla 3 var bra. Vi hade värvat Mats Liljenberg från Göteborg som hade varit skyttekung hos mig i Trelleborg i många år. Som jag kände väl. Vi hade Robert Andersson som var en duktig forward med allsvenska mätt. Och vi hade en forward som hette Peter Fucht som hade kommit från Häcken. Mm. De här 3 tänkte, fan ska jag få ihop de här? Mm. Så vi började spela med 3 centrala forwards och 3 mittfältare bakom. Och det kunde vi göra om du lyssnar på vilka namn vi hade på mitten då. Vi hade Fredrik Ljungberg, Torben Arvidsson och Magnus Torbo Svensson. Ja, det är tungt. Och det här spelsättet gav oss något slags momentum, framförallt på hemmaplan där vi öste på väldeliga. Och så det blev framgångskoncept. Sen gick Robert Andersson den 2 augusti 97, så gick Robert Andersson till Göteborg och värvade honom inför sitt Champions League-spel. Halmstad fick 8 miljoner för honom. Jag tror det är den största inhemska transfern som har gjorts många, många år. Ja. På söndagen skulle vi möta Göteborg hemma. Mm. På Örnsvall. Alltså Halmstad-publiken var ju rätt så reserverad. Det var inte som Malmö-publiken, utan... Men då var det vad jag skulle beskriva som lite elektrisk stämning på Örnsvall. Folk var förbannade för att Göteborg hade knyckt vår bästa forward. Mm. Och vi hade då en ung Stefan Selakovic som hade spelat lite grann 96. Och lite, men som inte riktigt fick plats 97 när Liljenberg kom. Så det var det valet och kvalet om jag skulle fortsätta med mitt 4-3-3 på mitt hemmagjorda sätt eller med gå tillbaka. Så jag tänkte, nej, vi kör på med Stefan. Och den 4 augusti tror jag det var, så slår vi alltså Göteborg hemma med 6-0. Ja, just i den där. Och Stefan gör 3 mål. Ja. Och sen var det liksom raka spåret, så att visst hade jag den påverkan då 97. Ja, det är riktigt. Sen inför 2000 så tappade vi ju hela det här laget. De försvann allihopa. Mm. Och på kansliet så satt en man med ett blankt skrivbord som betalade ut löner och som tränade Laholm. Han heter Jan Andersson. Ja, den gubben. Ja. Och han föreslog då styrelsen att han skulle bli hjälptränare. Ja. Varför hade han ett blankt skrivbord för? Han hade inget att göra. Väldigt noggrann. Okay. Han hade koll på grejerna. Okay. Ja. Som han har nu också. Ja. Så att Janne kom in och vi hade 3 jättefina år och vi plockade till oss spelare som, och nu ska vi inte berömma oss själv för det var mycket tillfälligheter. Men vi fick spelare som hade gått under radarn, Peter Hansen från Söderhamn som ingen hade funderat på. Som vi fick tack vare att min förre hjälptränare Johnny Wern hade kontakter där uppe.
Sigge Johansson som vaktmästare på Örjansvall, en gammal ikon i Halmström. Rekommenderar Mikael Svensson från Värnamo och titta på honom i någon match. Han sparkade ut bollen i ett skrotupplag som låg sidan om plan flera gånger på den matchen. Men den gubben ska vi ha. Vi tog honom skulle ha, ja. Okay. Micke Nilsson som spelar i Åhus och som hade bara spelat typ på sex fotboll tidigare. Ja. Hittade jag genom att jag fick tips. Och plötsligt så hade vi då ett reservlag som hade fantastiskt goda möjligheter. Så att när de här spelarna 97 försvann så plockade vi in de här. Ja. Och vi hade ett år 99 när Janne och jag jobbade ihop. Vi blev väl trea tror jag vi säger. Men vi kände ju att det här kan bli riktigt, riktigt bra. Så år 2000 var vi färdiga och det var liksom inget snack om vi marscherade igenom allsvenskan och vann rätt så bekvämt. Ja, men det är två helt olika sätt att vinna serien på får man ju säga. Ja, eller? Ja, nej men det var... Alltså att spela i Halmstad på den tiden, det var ändå... Jag tycker vi jobbar bra, vi tränar mycket. Vi tränar bra tycker jag. Och vi, men vi gick ändå lite under radarn för den pressen som fanns i storklubbarna som finns i storklubbarna fanns inte på samma sätt i Halmstad. Så att, det var ganska tacksamt när vi dessutom var så pass bra som vi var också. Mm. Vi fick ett bra, stort anseende bland andra klubbar i Norden. Jag minns att Rosenborg, de var väldigt angelägna att möta oss i träningsmatcher. Så de åkte ner till Holland bara för att möta oss i träningsmatcher. De kom till Halmstad för att spela mot oss för att få bästa möjliga motstånd i Norden. Så att vi var under den perioden där, fyraårsperioden, så var vi absolut Sveriges bästa lag. Hur var Fredrik Ljungberg att ha i sitt lag då? På den tiden? Ja, Fredrik var ju en ung man. Men det som var bra med HBK det var att det fanns starka ledare i gruppen. Och jag kan säga att jag har kanske påverkat många av de här spelarna som jag då nämnde. Hansson och Svensson och Nilsson. Men Ljungberg hade ju sitt eget sätt att spela fotboll. Och det skulle man nog inte plocka och röra för mycket med. Utan han... Det var mer att hålla honom lite i örat, att hålla honom på mattan och det skötte spelarna i laget på ett jättebra sätt. Mm. Sen var han inne första året och knackade på min dörr många gånger för att då envisades med att han skulle spela centralt i banan. Men jag försökte övertyga honom att det var bra för honom att börja ute på en kant, det kunde han ha nytta av. Mm. Så 96 fick han spela på en kant, 97 kom han in centralt i banan och var jättebra. Och sen blev det liksom en ödesironi. Den fina karriären han fick sen, det var ändå på kanten i Arsenal. Så att, ja. Fredrik var jättebra. Det var inga konstigheter med honom. Han var en ung, modern man som gick sina egna vägar, men som gjorde på ett bra sätt. Mm. Man tar det då, det är ju tre SM-guld. Unikt med två SM-guld för två olika klubbar, Halmstad och Malmö. Och utöver det också sex SM-medaljer. Du lyckas även ta guld med Malmö där. Hur går resonemanget när du byter så att säga? Du går från Halmstad till Malmö. Vad är det som händer där i dig? Liksom? Ja, vi hade varit sex år i Halmstad och insåg väl på något sätt att kanske att det var dags att göra något annorlunda. Och det är klart jag är och var skåning och Malmö var ändå en klubb som... Och där kan man prata lite om timing. Att jag insåg ju att Malmö som då hade varit nere i Superettan och vänt och kommit upp. Och man hade sålt Zlatan och fått in pengar. Mm. Att det var en sovande elefant. Mm. Att där skulle finnas möjligheter att kunna göra någonting som var bra. Så att det var ju skäl till varför jag valde att lämna Halmstad och gå till Malmö. Malmö ville ha mig. Så att... Men körde du någon sån här Tom Prahl-grejer du har med dig från klubb till klubb som du implementerar? Eller tänker du, okej, nu är jag här, nu har vi det här, då gör jag det här. Liksom, hur funkar du när du byter miljö? Nej, på den tiden så kom man själv. Det var inte att man tog med någon stav och så vidare. Utan man fick klara sig själv. Och ärva det folket som var där. Och det gjorde jag. Så att... Vad var Malmö för lag då som du kom till? Hur spelade de? Vad var det för spelare? Tog du över dem direkt när de hade kommit upp igen? Eller?
Eller hur såg det ut? Nej, man hade spelat ett år i Allsvenskan. Okay. Man var nästan på väg att ramla ur igen. Det var Micke Andersson, Hammarby-killen, som tränade. Och det var en jättetrupp. Stor trupp hade vi. 27-28 man. Men väldigt stor skillnad i kvaliteten. Och det började inte särskilt bra. Vi låg på nedflyttning i början av 2000. Två år kom jag. Och vi hade problem på målvaktssidan. Det löste vi på sommaren när vi fick klocka in Mattias Asperg från Sociedad. Just det, Mjällbypojk. Han var där nere och vände. Vi hade Olof Persson som hade fått för sig att han skulle bli proffs i Österrike. Han lyckades vi också få hem på sommaren. Okay. Ja. Och sen så inträffade någonting, du måste ha lite tur och du måste ha målskyttar. Och jag hade tur då det första året att Malmö hade värvat en spelare tidigare, förra året som hette Peter Ije. Ja, okej. Okay. Från Nigeria. Och han, jag bara tittade på en seriematch då året innan jag kom och då gick han på en kant och han såg förfärlig ut. Han rörde sig inte många meter. Tungt. Men jag insåg när jag fick träna honom att det här var någonting lite extra. Mm. Så jag plockade ihop honom och Niklas Skog. Han fick faktiskt sitta på bänken skam till sägen som första matcherna. Jag hade liksom inte riktigt hajat hur pass bra han var. Men när väl de här två kom in och spelade forward, ett forwardspar, så blev det vår och min lycka kan man säga då 2002. För jag tror de gjorde 35 mål tillsammans. Vi vann skytteligan på 24. Och vi spelade alltså väldigt, väldigt snabb, väldigt, nästan kontringsinriktad fotboll. Och vi hade några sådana här fantastiska matcher hemma där vi slog Hammarby med 6-0. Och vi borde egentligen vunnit redan 2002. Men vi krånglade till det på hösten och förlorat var onödiga matcher. Så att vi blev bara tvåa, Djurgården och Malmö. Men det är ju inte tur bara om man ser då. Du måste ju ha sett många spelare där du inte haft samma blick på. När du ser PTI och ser att där har han något. Men att det gäller att slipa fram det. Liksom, vad är den blicken? Hur ser den ut? Kan du beskriva det? Nej, jag tror det var ganska uppenbart för alla. Jag tror du också hade sett. Ja, det vet du fan. Nej, inte, kanske inte om du hade sett honom på träning. För att då gjorde han... Vi brukar faktiskt klocka honom när han kom på morgnarna på parkering, hur lång tid det tog för honom att gå ifrån parkering till omklädnadsrum. Ja, hur lång tid tog det då? Det är inte så långt va? Va? Det är inte så långt i Malmö den. Nej, men det kunde ta flera minuter. Men vad gjorde han? Vad skulle han? Han rörde sig väldigt värdigt. Men det var alltså en killer och en straffområdesspelare som jag nog inte har haft sen dess heller. Så att, nej. När man väl såg honom i match och insåg att det här var någonting. Och han gick och formade, han gick i skola också. Så han var liksom inte opåverkbar. Och det jag gjorde med Malmö, precis som jag gjorde i Halmstad i Trelleborg, det var egentligen att organisera laget så att det blev en bra enhet. Och även att försöka hitta saker som vi gjorde utanför plan som gjorde att det blev ett sammansvetsat gäng. Och det här gänget som idag fick ihop i Malmö med Thomas Olsson, Jon Inge Höjland, Andreas Yngvesson, Skog, Olof Persson. Det var ett gäng som hängde ihop ganska mycket utanför och blev liksom en kärna som man kunde lita på. Men har du liksom, skötte de sig utanför förresten? Förlåt? Skötte de sig utanför plan? Ja, det vet jag inte alltid de skötte sig, men de var ingenting varna problem som kom fram till oss i alla fall. Men har du haft samma filosofi och ideologi när det gäller fotboll i alla dina klubbar och lag? Eller hur anpassningsbar har du varit och hur flexibel måste man vara? Och finns det en poäng att inte vara det också, att ha sina ideal hur man vill att det ska spelas fotboll? Ser du på det? Jo, men jag har väl haft en väldigt tydlig bild om hur jag vill att lag ska uppträda och vilka regler som gäller i samband med träning och hur man uppträder och så vidare. Där har jag nog varit rätt så strikt och envis. Och man kan väl säga att på den tiden när jag hade mina bästa år så var ändå tränaren sista instansen. Det var innan klubbcheferna dök upp. Ja. Så att tränaren var den som plockade in nyförvärv som
som visade vilka nyförvärv man skulle ha och som liksom skötte verksamheten. Så det fanns aldrig något motsättningar mellan klubbchef och tränare, vilka som skulle komma in och så vidare. Så att på det sättet var det enklare, och du hade också som sagt på spelarna under längre tid, så att det är inte alls säkert att den filosofin hade passat så bra idag. Har det känts annorlunda, eller har det varit samma liksom kick och eufori de framgångar du har haft i Trelleborg och sen SM-guld med Halmstad och Malmö, eller har det varit olika beroende på vilken klubb eller del av Sverige du har varit i? Ja, det är en bra fråga. Nej, men Malmö var ju faktiskt, om jag ska vara ärlig, det har jag sagt tidigare också, att det var väl mer som en stor lättnad. Därför att jag upplevde att det var ett beställningsjobb jag fick där, att jag skulle se till så att Malmö blev en stor klubb igen. Mm. Att få tillbaka Malmö i toppen på svensk fotboll, och vi plockade ju in bra spelare också under de här åren, och när vi sen vann 2004 så visst var det en stor glädje, men det var mer en lättnad, en eufori. Jag minns när vi kom in i omklädningsrummet efter sista matchen då 2004 på hösten mot Elfsborg. Det var alltså alldeles tyst i omklädningsrummet, rent stilla. Ja. Så det var nästan, det var ingen Instamatic-kamera och höga. Folk satt och tog in vad som hade hänt, men det var inga sådana vansinniga glädjescener. Det kom alltså senare. Mm. Att det var nog mer att vi kände allihop att vi har gjort det som vi hade med de kraven och förhoppningar man hade på oss. Ja. Och några frågor till, jag tänker på liksom, tar liksom kliv storleksmässigt med klubb möjligen, men från Malmö är ju nästa steg då i så fall ut i Europa och sådär. Hade du några sådana tankar, förfrågningar, idéer, planer? Du var i Norge en sväng. Ja, det är klart, om det hade kommit ett konkret anbud från något lag ute i Europa så hade jag absolut funderat, men det kom bara så långt så att det blev förfrågningar. Det blev allmänt konkret, och när möjligheten med Norge dök upp så tyckte jag att det var spännande, för jag hade liksom gjort vad jag kunde i allsvenskan. Jag hade vunnit 3 gånger och det var förfrågningar i allsvenska klubbar också, men jag kunde liksom inte komma mycket högre upp, så att svängen till Norge var väl ett ganska logiskt steg i så fall. Mm. Kan du, vi frågar alltid spelare sådär om de hinner njuta någon gång, och många missar ju det liksom. Hann du njuta när du var med om alla de här framgångarna, eller kan du njuta nu, eller hur fungerar du som människa där? Fattar du vad du ställt till med? Det är väl mer kanske bak efter att man, när man är inne i den här bubblan, när man tränar ett lag eller man jobbar på vilken arbetsplats som helst, så är det liksom hela tiden, det är nästa match för nästa träning som gäller, och så att jag kan väl säga att speciellt bra på att ta in det här och njuta av det och tycka att det var roligt, det var kanske inte min bästa grej. Men visst, efter guldet i Malmö då på hösten, det var mycket mycket ärebetygelse som vi fick. Det känner man ändå att man var uppskattad, och Malmöpubliken är ju fantastisk på det sättet att om man vunnit en gång i Malmö så är man alltid uppskattad, och det kan jag fortfarande känna. Det är en stor glädje för mig. Varför tror du att det är ganska förhållandevis få svenska spelare som blir tränare? Jag känner som i Italien och sådär. Det finns ju många, det är ju Gattuso och Pirlo är väl aktuella nu, Inzaghi-bröderna, det finns många liksom. Här är det något färre i Sverige kanske. Kan du se på en spelare som du har eller har haft att det där är ett träningsämne? Kan du se det tidigt, eller är det något som växer fram? Ja, man kan ju se lite grann ganska tidigt att det här är en kille som ska kunna bli en bra ledare, men sen ska det ju putsas till lite grann. Så att jag vet inte om jag har haft någon som har blivit... Ljungberg var väl att härja lite på någon bänk i England? Ja, Ljungberg har varit huvudtränare på Arsenal. Ja, det är att härja på en bänk i England. Men det var ju liksom ingen... Det hade jag inte kunnat se i korten. Nej, okej. Okay. Det har jag inte gjort, men jag har varit imponerad av vad jag har sett honom i TV. På TV i någon match Champions League-studio, och det har varit klockrent tycker jag, så att han har absolut, folk utvecklats ju, och han har verkligen utvecklats också. Och nu är mitt minne börjar svikta, så jag kan inte komma på vem som, om det är någon som har blivit tränare på hög nivå som jag har haft. Det är Christian nu i Trelleborg som jag tycker är en duktig tränare och en bra personlighet med bra värderingar som
även om man sliter som absolut kan ha en tränarkarriär. Vi har ju många, ja, Joel Cedergren. Ja. Han spelade inte en minut. Jag tror inte han spelade många minuter i Halmstad när han var där det året. Men, nej, varför inte det då? Ja, han var där bara ett år. Han platsade tyvärr inte. Ja, okay. Ur Joels synpunkt. Han har varit med hos mig och pratat lite grann. Och han haft en, gjorde ju väldigt bra i Sundsvall under ett par år nu. Ja. Och, vi har i och för sig slog det mig nu neråt där. Det är ju Lans i Mjällby och även Jocke Persson i Varberg där. De har ju... Ja, de har gjort bra. Ja. Och de är gamla spelare. Mm. Så att man annars, jag har haft många gamla spelare hos mig här som har kommit ner och pratat med som har, som är ledare, kanske inte på översta nivå, men det behöver inte vara för att vara duktiga tränare och ledare för det. Mm. Nej, men till fråga här, varför inte vi har, jag tror, alltså Lans och Jocke Persson är väl bra exempel. Och, vi har ju Mellberg också, förvisso. Mellberg har vi, så att, nej, jag tror nog att vi kan hitta den både kombinationen av, vad ska man säga, den GH-traditionen att utbilda dig och gå kurser och med olika förbundstegen. Den, det är en väg som jag då själv tillhörde, men sen också den andra vägen där du är. Om du har förmågan att utbilda dig och samtidigt vara elitspelare, så är det klart att du har en jättestor fördel där. Då vet du ändå hur folk reagerar och hur de klänar som ser ut på toppnivå. Saknar du den här hetluften eller det dagliga arbetet eller båda eller något av det, eller är du tillfreds med din plats i där du är nu liksom? Hur känner du? Jag drömmer om fotboll fortfarande, var och annan natt. Men det är nästan man drömmer alltid. det går åt skogen. Ja, okay. Så, nej, men när jag slutade i Trelleborg, då hade jag tränat fotboll i exakt 40 år. Ja. Och kände liksom att jag vill inte flytta igen. Och när jag tog det här beslutet, sen funderade jag inte mycket mer. Jag har inte funderat så mycket mer. Även det har kommit propåer och folk som har klubbar som har velat att jag skulle hoppa in och göra brandkurs. Ja. Inhopp och allt det här. Men jag har liksom hållit mig från det här och också kanske insett att jag hade mina år då. Jag ville inte bli en tränare som blir ihågkommen för att han klamrar sig fast med någonting som inte fungerar och man skulle bära ut den eller kasta ut den. Det hade inte känts bra. Jag har ändå haft så pass många bra år så att jag är nöjd med det. Ja, det är en jävligt bra sammanfattning. Det tycker jag du ska vara också. Fatta den grejen. Det kan ingen jävel plocka av där. Det fattar du, va? Ja. Tom Prahl, stort tack för din tid. Hur kändes det här? Det kändes jättebra. Det var roligt att snacka. Ja, bra. Det är bra. Det är den känslan vi vill att våra gäster ska ha efteråt, att de känner att de har även fått något och inte bara gett något. Jättebra att jag fick prata med dig lite grann, och stort tack för din tid. Var rädd nu mellan varven med dig. Tack detsamma. Vet du hur man stänger av här nu? Jag frågar mig själv lika mycket faktiskt. Inte en aning, du får ta in dina tekniker. Ja, okej. Okay. Om jag nu trycker bort dig då, så är det inte för att jag är oförskämd utan för att jag lyckades stänga av. Okej? Okay? Det är lugnt. Tack så mycket. Tack Tom. Hej då.